Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi efter väldigt popular demand testa hela Kylie Cosmetics collaboration med hennes syrra Kendall. Så det här är alltså Kendall x Kylie Cosmetics och de har släppt ett läppglans i en färg och den färgen heter Ken Out of Ken. En väldigt ljus beige peachig färg som ser skitfin ut. Sen har de också släppt någonting som jag tror att Kylie Cosmetics inte har tidigare. Det är matte lip crayons. Och det är en sån här liten trio med tre stycken färger. Och jag har faktiskt inte ens tagit ut de här förpackningen för att swatcha. Och det sista som de har släppt, det är ett styck ögonskuggspalett. Och det här är alltså by Kylie Cosmetics, deras pressed powder palette. Och det här heter bara Kendall tror jag. Och det är precis i Kendalls anda, otroligt neutralt och mjukt, men ändå lite color, lite så här rosa, lite mer så, men väldigt väldigt neutralt och mjukt. Jag har gjort en full recension på både Kylie Cosmetics, Kylie Skin, en uppföljning på Kylie Skin och så. Ingen av de grejerna är min favorit, men jag förstår också varför folk tycker om väldigt mycket från Kylie Cosmetics. Jag ska försöka komma ihåg att länka de videorna här nedanför ifall ni vill se mina tankar på Kylie Cosmetics i sin helhet. Men jag tycker om att testa limiterade kollektioner, för de kan också väldigt väldigt ofta, alltså, varierar väldigt mycket ifrån den ordinarie formulan. Och jag är extra taggad på de här matte lip crayons. De ser skitfina ut på internet. So I am very excited. Men vi gör precis som jag brukar, börja med ögonen. Jag använder mig utav favoriten, det här är Gloss God Stat Base, den är länkad under alla mina YouTube-videor. Det är verkligen min dröm ögonskuggsbas, så den är really good. Och den här färgen som jag använder är 03, min är strax slut. Jag beställde faktiskt en ny igår när vi spelade in den här videon. Very excited about that. Så den lägger jag över hela mina lock, tunt lager och tar bort det överflöd med en svamp. För övrigt kan jag säga att jag tycker att den här förpackningen på de här grejerna är så jävla fina. Jag älskar hela blomteamet, jag älskar hela det lila liksom och så. Jag tycker det är kul att det är både Kylie och Kendall på framsidan. Jag tycker att den här är så himla fin. Och jag hoppas verkligen på den här kollektionen. Jag köpte alla de här grejerna. Jag tror att det här är hela kollektionen. Alltså, Kylie Cosmetics finns i Sverige på Kicks. Och jag tror liksom att eftersom de är auktoriserade återförsäljare utav Kylie Cosmetics, så tror jag att de fick in hela kollektionen. Men jag köpte i alla fall allting som fanns i Sverige. Så, och det gjorde jag då på Kicks. Så jag kommer länka alla de här produkterna under videon om det är så att ni är sugna. Jag tar bort den här hela plasten. Jättefin. Luktar inget konstigt, inget sånt. Gud vad fin. Jag vet inte vad vi ska göra för någonting, men jag är faktiskt väldigt taggad. Den ser jättefin ut. Jag börjar med en Flare 303 som är en lite mindre eller väldigt liten blending brush. Och sen så tror jag att jag börjar lite halvmörkt, eller den här är ju rätt mörk. Den här heter Kai and Kenny, så den har ett dubbel namn. Låt mig se då, jag plockar på den här i ytterkant. Wow. That pigment though. Jag hoppas att de här är lätta och fina och blända. Jag har inte testat så många ögonskuggspaletter ifrån Kylie, jag har testat en tror jag. Och den är faktiskt helt okej, men det är en av deras tidigaste släpp. Så gud, den här var jättefin. Jag plockar på den här i ytterkant. Det slår upp ganska mycket här i liksom pärnen när man trycker i penseln i ögonskuggan. Det är återigen inget konstigt, jag har inte heller någon problem med fallout. Alltså att det ramlar ner under ögat. För att jag gör alltid mina ögon först. Och varför jag gör mina ögon först, det är egentligen bara personlig preferens. Eftersom jag gör ögonen först, då är det mycket mycket, jag kan vara slarvigare, det är lättare att korrigera. Och jag behöver inte bry mig om att vara försiktig. Jag packar på till exempel mörka eller väldigt färgglada skuggor. För jag kan alltid bara svepa bort det efteråt. Men än så länge så är det väldigt lite fallout, trots att jag inte är försiktig med den här. Men den här färgen är helt fenomenal. Den påminner mig väldigt mycket om en gammal, det var Kat Von D då, men KVD Vegan Beauty, den paletten finns inte kvar. Den hette Matte and gud, Metallic and Matte tror jag, nej, Matte and, skitsamma. Den hade en mörk där i, sån här mörklila, alltså jag använde den till förbannelse. Om ni tittar flera år tillbaka på kanalen när jag fortfarande använde Kat Von D, när Kat Von D var Kat Von D om man säger, så använde jag döden ur den skuggan, och den här påminner mig otroligt mycket om den. Innan jag går vidare med en till färg så går jag in med Rounded Blending Brush 302 från Flare. Och jag vet inte, jag sa nog inte det i början, men jag har tänkt på det här innan. Det är bara matta skuggor i den här paletten. Och det tycker jag om.
man har väl väldigt mycket skimmer man kan alltså komplettera med, men jag har inga, jag använder inga andra för att komplettera med idag. Men jag tycker att den är, jag hade väl ha lite skimmer, men det är fint med bara matta. Hellre bara matta än bara skimriga, om jag får säga mitt. Nu tar jag i alla fall bara jättelite på den här ögonskuggspenseln, den är lite större fluffiga, och fluffa kanten lite grann till. Alltså jag tar bara så lite för att det ska vara lättare att blända innan jag går in med nästa färg. Men den här färgen är magnifik och den bländar jättefint, inte ett dugg fläckig. Många såna här mörkare lila typ, eller vad man ska säga, brukar vara ganska fläckiga. Låt oss gå lite wild and crazy. Jag tar den här typ lite mer orangea. Den här heter Horse Girl KG. Så jag hoppas, jag antar att det är Horse Girl Kendall Jenner som det är. Oj, vad pigmenterad. Den här, jättefin. Kylie Cosmetics har gått igenom lite av en, eller en stor formulerings, alltså de har formulerat alla sina produkter ungefär i samband med att de kom till Sverige. På grund av massa grejer, ni får googla om ni vill veta, att det var så massa lawsuits och massa grejer i USA. Och det här tror jag är någonting bra. Då kan man med gott samvete formulera om, och det tycker jag att de verkligen har gjort. Den här hittills är ju jättefin. Men som sagt, jag tyckte inte nödvändigtvis illa om några utav Kylie Cosmetics produkter i min första recension. Jag tycker bara att de är otroligt basic för ganska hög prislapp liksom. Jag är som sagt med den här lite fluffigare penseln och fluffar ytterkant. Och sedan hoppar jag över till den största fluffiga. Det här är 301 Taper Blending Brush. Som är från Flair också då. Jag älskar ju Flair, det vet ni. Sen ska vi ha någonting längst upp. Jag tror att vi tar kanske den här. Här uppe. Den här heter Legs for Days. Det är en jätteljus beige. Kan man kalla det beige? Och fluffar alla längst upp. Så jag får en fin blend. Det här tror jag skulle vara en jättefin första transition om ni är personer som brukar lägga, gå från ljus till mörkt. Jag gillar att gå från mörkt till ljust, ja. Men det är personlig preferens. Och gillar ni att gå från ljus till mörkt så skulle det här vara en jättefin transition. Kolla vad fint de bländar. Jag är jätteimponerad hittills. Det här är en plattare pensel från Flair, det är 305. Jag kan säga det också att ni behöver inte ha så här mycket olika penslar. Jag gillar bara att när jag inte riktigt vet vad jag gör för look, utan jag hela tiden bara tar det ett steg i taget. Då gillar jag att ha olika penslar för olika färger, olika steg, för att det ska vara enklare att gå tillbaka till steg. Annars kanske jag går på en jättemörk och sen ska jag ha ljus och så. Så att ni behöver inte alla penslar, men jag gillar att ha många penslar att jobba med. Det här är 305, nu tror jag att jag tar den här bredvid, den mörka jag använde. Och det är The Fun Ant. Och jag gillar det. Vet du vad? Jag tror att jag blandar ihop den som jag pekade på där då. The Fun Ant och Super Famous Clips. Som är de här två typ mer rosa. Jag duttar lite i den också faktiskt. Och sen så jobbar jag här. Eftersom den är helt matt den här. Oj vad fint. Eftersom den är helt matt den här paletten. Så vill jag ändå skapa djup med de matta skuggorna. Så att det inte bara blir en sotning. Alltså en mörk sotning. Den här är jättepigmenterad. Jag är faktiskt, jag är jättechockad. Jag förväntade mig inte att såga hela kollektionen. Men jag förväntade mig nog inte att jag skulle tycka om de här matta så mycket. Ser ni vad ljus, alltså de här ljusa lägger sig direkt på de här mörka. Och klarar av, de är pigmenterade nog att de klarar av att blända tillsammans. Förstår ni? Nu ska vi se, nu ska jag leta efter min, titta nu. Nu går jag tillbaka då. Jag lägger inte på någon ny, utan nu bländar jag bara den här kanten. För att jag vill inte tappa det här mörka då. Men de ljusa är som pigmenterade nog att lägga sig över den här nästan svarta skuggan. Det är helt fantastiskt. Wow. Sen tror jag inte att jag tar den här som är nästan vit. Den heter Two Shots for Luck. Jag tror att jag tar Big Sister som har lite värme i sig. Men som är väldigt, väldigt ljus. Jag skulle säga att den är, nu, idag när jag inte har någon brun utan sol, så skulle jag säga att den är ungefär som min hudton eller så. Ja, den är väldigt bra. Oj, oj, oj. Den här skulle vara en magnifik, vad heter det? Skugga man bara vill sätta locket för min hudton. Gud, de här är jättefina hörni. Varför är jag så chockad? Sen så avslutar jag med att gå tillbaka till Horse Girl KJ. Den här väldigt orangea och den stora fluffiga som jag använde förut. Och bara förstärker det orangea lite grann här uppe. Det blir lite så att de skuggorna som är alla längst upp, de kan lite försvinna. Jag drar inte in den hela vägen in för att jag vill hålla den värmen på yttre och sen knyta ihop det med den här inner corner här.
Okej, första recensionen på de här ögonskuggorna, första testet är 100% jättefina. Ingen typ av fläckighet, de är superpigmenterade. Jag upplever dem som väldigt, väldigt lätta att jobba med. De bländar fint i varandra. Det enda jag har negativt att säga, eller vad man ska säga, är att jag tycker att det är lite mycket repeat. Alltså om ni tittar på paletten, man hade kunnat ha nästan typ så här hälften av de här skuggorna. Till exempel den här skuggan och den här skuggan kommer vara väldigt lik på väldigt, väldigt många. Jag tror också att den kommer vara väldigt lik på den, beroende på vilken underton du har på huden. De här är väldigt lika, alltså det är väldigt mycket lika, även om de ser lite olika ut i pärnen. Så får man inte glömma bort att många av de här skuggorna kommer se otroligt lika ut på ögat. Och då tänker jag, om man har tagit bort två rader, alltså inte just nödvändigtvis de här, men storleksmässigt, och sorterat ut lite, då hade man kanske kunnat få ett billigare pris och så. Så det är det enda jag har att säga, att jag tycker att det är lite tråkigt att det är lite mycket repeats. De hade snarare kunnat slänga in en typ en gul, en lite mer poppy rosa så. Med det sagt, jag tycker den är jättefin. Jag är jättenöjd med den här. Och jag är faktiskt, nu är jag så taggad på att testa läppprodukterna. För att, oj vad pigmenterade, ser ni den där? Alltså det är helt, de är jättepigmenterade, jag är faktiskt chockad över det. Nej men alltså jag är så taggad på att testa läppprodukterna nu, för den här var över förväntan. Jag poppar på lite bas och givetvis ett par lösögonfransar. Det jag kommer göra är att jag kommer lägga samma skuggor som här även under ögat. Jag ser till ifall det är någonting konstigt över det. Men sen så ska vi testa läppprodukterna. Bara bing bara bong, nu är basen på och jag tänkte att vi fortsätter. Om ni undrar vad jag har på ansiktet, så är det full face av Charlotte Tilbury, för jag är helt besatt av Charlotte Tilbury just nu alltså. Oh my god, kan det snälla komma till Sverige så att vi alla kan njuta av deras produkter för alltid. Men alltså ögonen är en dröm. Jag absolut älskar ögonskuggspaletten. Väldigt eller alltså inte otippat, men jag hade liksom inte förväntat mig att gilla den så mycket som jag faktiskt gör. Så att jag hoppas att läppprodukterna är minst lika bra. Jag tänker att jag ska börja med de matta och sen kör vi läppglanset över, eller ska jag börja kanske med läppglanset? Så gör vi nog, tror jag. Och så kan vi ändå lägga det över i slutet, men så att ni får se hur färgen är. Det här är alltså Kylie Cosmetics Kendall Lip Gloss i färgen, ja, helvete, glasögon hörni, Ken out of Ken. Ken out of Ken. Ja, 10 out of 10, jag fattar. Den är väldigt, väldigt fin. Fina applikator. Oj, vad beige på mig. Den här ska definitivt användas på. Den är plumpande, eller? Definitivt över en annan produkt eller läpppenna. Tjock läppglans. Väldigt läppglansig från typ 2009, alltså det är lite så här tjock pigmenterat ganska, ni ser, kolla nu. Det gupar lite så här. Det är inte favorit, jag föredrar typ med den här tunnare, lite läppoljiga typen av läppglans. Med det sagt så tycker jag att ett sånt här läppglans sitter lite bättre än vad ett väldigt, väldigt, vad ska man säga, tunt läppglans. Och jag tror inte heller att man stör sig så jättemycket på det om man har typ ett, vad heter det? Gud. Okej, okay, jag gillar inte det här. Jag tror inte man stör sig lika mycket på det om man har någonting under. Det här kan jag inte, kolla. Kolla här liksom. Nej. Låt oss istället öppna det här. Och det här är alltså deras tre lip crayons i matta. Och jag har aldrig testat, jag tror, okej, jag har inte testat några lip creams från Kylie Cosmetics innan. Jag känner inte igen det heller igen det. Så jag kan inte säga säkert att det är en grej eller. Eller alltså att det är deras grej. Jag bara, ska vi se här. Okej, en typ mer. Jag vet inte, de här är matta. Men gud. En mer brun. Okej, en mörkare brun. Tre stycken olika. Fan, vi vi kör väl på. Jag testar dem alla tre på, så får vi se hur de känns och ser ut. Jag börjar från ljust till mörkt. Det här är Iconic Duo. Det är typ en lite mer mav typ. Väldigt matt. Den här tror jag sitter svinfint, men alltså det är så matt. My god. Den här kommer att torka ut mig som är väldigt, väldigt torr. Väldigt, väldigt fort. Med det sagt, jag tycker verkligen om färgen. Det här är
100% en typ av färg som också matchar för övrigt jättebra ögonen. Och jag skulle jättegärna ha den på mig, men den är väldigt matt. Så jag skulle typ behöva toppa med någonting återfuktande, alternativt verkligen ha preppat läpparna innan, förstår ni? Verkligen förberett dem, oj, förberett dem för någonting. Låt oss se hur mycket transfer det är. Ingen transfer överhuvudtaget. Spännande. Vi tar nästa färg. Okej, jag tar tillbaka det. Det blir visst lite transfer om man verkligen gnuggar lite liksom. Men det kanske man inte behöver göra. Det här är nästa då. Det här är low maintenance. Det är en väldigt, väldigt kall lila. Och den är väldigt kall i undertonen. Tänderna blir väldigt gula av den här. Alltså jag har ganska gula tänder. Och that's fine. Men de ser, jag ser lite sjuk ut med det här. Och hela jag blir ganska vårstad. Jag gillar inte den här. Och den här är väldigt matta alltså. Man måste verkligen gilla någonting supermatt. Och det finns det människor som gör. Jag är bara inne på en så otrolig glossperiod nu. Där jag bara vill att det ska vara återfuktat och plumpat och juicy. Och jag tror att det blir ännu mer sånt på sommaren. Med det sagt, om de här sitter fint. Och jag tycker att de sitter jättefint. De ser liksom inte torra eller crusty ut. Sitter de fint så är det här ett perfekt typ när man ska gå ut och så. Alltså på krogen, göra någonting, whatever. Super, superfin färg, bara inte jättesmickrande på min väldigt ljusa hudton. Okej, det här är As We Should. Och det jag kan säga är att de här är så jädrans vaxiga typ. Och jag tror verkligen genuint att det här kommer att sitta så bra under dagen. Och jag älskar den här färgen, det här är den bästa hittills på mig tycker jag. Jag gillar också verkligen formatet med det här hela Crayon-grejen, väldigt, väldigt lätt att jobba med. Väldigt, väldigt lätt att få jämn och så. De är väldigt pigmenterade, väldigt matta. Verkligen personlig preferens. Bara för att jag är så himla torr alltså, så kommer jag göra så här. Jag lägger liksom bara lite gloss i mitten av läppen. Och ger den här lite mer. That's where I'm at. Men jag gillade verkligen färgen på As We Should. Den enda färgen som jag tyckte inte riktigt funkade för mig var low maintenance. Men fin, jag kommer definitivt använda de här igen. Och som sagt, jag hade inga jätteförhoppningar på det. Glanset tror jag inte kommer bli en favorit. Men definitivt lip cream, de gånger jag verkligen vill att det ska sitta och det ska vara matt och så. Eller bara så här för övrigt, den här färgen är jättefin. Och jag skulle definitivt bara som sagt köra ett gloss eller så över för att få den glossiga känslan. Ögonskuggspaletten, för det första, det här lip crayon kittet, värt pengarna tycker jag. För det var inte så jättedyrt tycker jag. Men paletten alltså, den är jättefin. Jag tyckte att det här var en jättekul kollektion att testa. Och det var kul att ni var så många som ville se den. Så att jag hoppas att ni har gillat videon. Jag tycker att den här är jättefin. Jag har ingenting att gnälla över egentligen. För de sakerna som jag pratade om tidigare då. Jag tycker läppprodukterna är helt okej. Som sagt, den här känner jag mig jättefin i. Jag tycker att det matchar fint och jättekul. Och som sagt, med tanke på hur besviken jag varit på Kelly Cosmetics tidigare, så tycker jag faktiskt att det här är a step in the right direction. Och jag hoppas att de fortsätter att släppa roliga bra kollektioner. Och vill att jag testar fler, glöm inte bort att lämna kommentarer så att jag vet att ni gillar hela den här Kylie Cosmetics-grejen. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera, glöm inte bort att kolla på min Instagram. Jag lägger upp minst lika mycket skönhetscontent där som jag lägger här. Och jag är väldigt rolig i stories som jag får se som myself. Glöm inte bort att alla produkter jag pratat om finns länkade nere under videon precis som vanligt med reklamlänkar om ni vill stötta mig och kanalen. Tack för att ni tittade idag, glöm inte bort att prenumerera som sagt, så blir jag jätteglad.